Vad skivan heter måste du ställa så svåra frågor. Det låter lite grann som att man får ge på en sån här cirkustält och så helt plötsligt kastas man in i cirkusen själv. Det låter rätt häftigt. Jag har ju faktiskt haft en väldigt tematisk idé den här gången. Redan från början. Mer tematisk än musikalisk. Har vi? Ja. Har vi? Ja, det har vi. Just det. Har vi gjort en temaskiva? Det har ingen sagt till mig. Det hade jag aldrig ställt upp. Vi ska nämna personlig nu också. Det är nästan allting på den här skivan är hans fel faktiskt. Att det låter som det gör. Mm-hmm. Han har varit väldigt aktiv producent. Han har haft tur på varenda knapp han har skruvat på. Han har haft tur. Ja. Thomas hade kommit med en låtidé. Som var den här basgången och... Vi kan inte spela den. Nej, just det. Det var omöjligt att spela. Så Johnny säger då, skriker till Thomas. Nej, nu har du gått för långt. Nu kommer det med musik. Jag tänker på andra människor som har varit kanske i liknande situationer som vi alla har varit i våra personliga liv. Så jag tycker den är väldigt fin. Jag gillar den. Favorit. Känner du igen ditt trumljud, Christian? Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag har svårt att minnas någonting som jag har spelat på den här skivan. För att det var så extremt intensivt. Det var så korta perioder som man kom in och bara skulle slamma så mycket som möjligt. Så jag blev osäker på flera låtar om det ens jag som spelar eller om han har tagit in någon annan i smyg. Jag hoppas att det är jag. Det låter det väldigt bra. Jag tycker att låter den där pukarna, du, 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 boom. Det låter precis som du där. Ja, nu. Visst gör det. Kom igen! Han låter har vi skrivit alldeles själva. Just det. Ja. Mm. Ja, men det svängde ju liksom lite så här... Klackspark som är skön. Jo, den här spelar vi också på Polargalan. Mm. Och då på slutet, va? Då träffade jag en känd amerikansk rockmusiker. Våra ögon möttes på slutet. Ljuv musik uppstod. Mellan dig och kungen. Precis. Men det finns någon sorts tysk-karibisk stämning som liksom har jag inte tänkt på innan, men både i Nu har du gått för långt där i mittpartiet och sen det här som vi lyssnar på nu. Det är som en tysk söderhavsö som man liksom... Så jag tycker vi borde försöka spela den live. Det kan bli en mycket fin. Vi kan ju börja med att lära de andra först. Men du sa ju det innan, Jonas, apropå längd. Vilken är den bästa låten på skivan? Den längsta. Den längsta. Det är alltid den längsta. Vad lyssnar du på för musik nu? För lång tiden? Musik. Lång musik. Just nu är jag verkligen inne på det. Jag gillar framförallt vinyl. Liksom, är det bästa för något finns det om det är en låt på varje sida. Det var riktigt bra. Liksom. Alltså det är ganska jobbigt för att alla hade spelat in. Det var jättebra bas, jättebra trummor, jättebra synt. Jättebra gitarrer. Och sen så höll jag på och försökte skriva en låt till den här. Eller text till den här låten då. Och det ville inte bli bra. Jag hade någon sån nutidsord tyckte jag som jag ville använda. Jag hade någon bild av att det skulle handla om tid och nu. Men det dröjde mer än 10 år innan den rätta texten kom. Och så där kan vi hålla på liksom. Så Conny sa såhär, det här är en hit. På samma sätt som Fågeldansen är en hit. Ja, just det. Och man känner bara, nu är det referens namedropping här. Som... Men låten är burlesk. Burlesk, och man känner sig liksom lite onykter när man lyssnar på den. Det
Det är någonting stökigt. Det är ganska skönt. Alltså själva musiken här. Jag tänker på Rolling Stones. Ja, det gör jag. Det låter som Rolling Stones. Ja, men på något konstigt sätt. Och det är någonting med, det är något riffartat i refrängen som det känns som Rolling Stones. Rådjursögon och tågas. Det är lite hämtat från Born to be wild. Att man har lite sån vibrerande catchy grej som ska komma. Så vi snor friskt ur barskåpet. Rockens barskåp. Kristian spelar ju riktig kyrkorg här. Berätta om detta. Var någonstans var det? Berätta. Det var i Piteå. Jag har ingen kyrkorg hemma, utan jag var tvungen att åka till Piteå för att spela in en. Alltså det är nog Nordens största kyrkorg. Och jag kan ju säga att man får ganska lätt hybris när man sitter och tar sådana ackord som bara låter som att det här är större än världen själv. Hade du cap på dig? Jag hade inte det, men jag ville ha det hela tiden. I mitt huvud så hade jag det. Men det var, jag fick liksom det här skickat till mig då när jag var där uppe, så jag passade på att spela in det här. Och de här ackorden låter ju faktiskt som de gjordes för att spela på en kyrkogård. När jag lyssnade på det i början så det var som att gå i en korridor och så fanns det dörrar här och så öppnade man en dörr och så vissa dörrar bara stängde man direkt. Så, fucking ej. Och andra dörrar bara gick man in i rummet och så, wow, fan är det här? Det tyckte jag var, det är väldigt spännande. För många år sedan så gjorde vi en konsert på Café 44 i Stockholm, och då kom det in en mycket märklig herre efteråt. Han var otroligt bra. Ja, vad härlig. Tjena killar, det är fantastisk sån här gammal musik ni spelar. Underbar gammal musik. Så sa han till sig själv, men vad är det egentligen för gammal musik ni spelar? Och så var han tyst och så tänkte han, ja, nu vet jag det. Det är gammal tjeckisk musik. Så. Det finns ju en, för mig är den här låten är väldigt välpolerad och just med den med otryggheten som första fras, så sen känner man det här är behagligt, och sen så det finns ett underliggande otroligt hot om att det kanske inte är så. Jag ser liksom en video framför mig där ni är döda liksom, och kommer ner med sådana änglavingar och spelar på lyror och så sjunger ni och så. Det vore något. Just det. Lite större. Så sitter jag och räknar pengar på en. Nej, jag vet inte vad jag är. Sitter jag och räknar räkningar. Åh, det är så saltkråkans. Och glömde jag till det. Det faktiskt riktigt gott. Ja, men det riktigt gott så. Ja. Eller som du brukar säga, gaslever på armen. Ja, men ska vi bara spela lite rock? Ja. Men sammanfattningsvis då, så den här skivan har tagit längst tid att spela in av alla skivor jag gjort. Vi hade ju en slags demoskiva som var klar för 2 år sedan. Då trodde vi liksom att det skulle bara vara peta lite med det som skulle vara klart. Sen har vi bytt ut allting. Nej, vi hade en låt som vi skickade till producenten, när vi spelat in typ så här 48 kanaler med idéer på den här låten, men allting var klart, produktionen var klar tyckte vi, och så skickade vi in det till Per Sunding, producenten, och så sa vi, ja du kan ju, om det är någonting du vill ta bort så kan du göra det, så skickar du tillbaka det du tycker låter bra. Och den här låten, då kom det tillbaka, då var det bara en bastrumma som man hörde. Ja. På det viset har det varit. Ja, så är det. Är vi klara? Ja, jag tror att vi är klara. Det är en dörr som öppnas här. Det är perfekt. Det är en dörr. Ja.